Hej, jag heter Maria Castro, är 21 år gammal och kommer från Stockholm. Jag är en nyexaminerad gymnasieingenjör och jobbar just nu som biträdande arbetsledare på Skanska. Jag la till ett fjärde år på min gymnasieutbildning och det gick jag på Skanska gymnasiet i Växjö. Och det gjorde jag mest för att man hade en möjlighet till en praktik, 12 veckor totalt. Och det gav ju möjligheten till att se om man är intresserad av byggbranschen eller om jag tyckte att det var någonting jag skulle kunna jobba med vidare. Och det gjorde jag. Just nu så jobbar jag. Jag fick jobbet redan veckan efter mitt examen, vilket betyder att det var snabba puckar att flytta upp till Kiruna för att börja jobba direkt. Och jag tycker att bygg har ju flera fördelar. Det är ju brett och det finns ju jobbmöjligheter. Det finns också möjlighet till kompetensutveckling, så ifall man börjar som arbetsledare som jag gör så jobbar man väldigt mycket och så kan man rikta in sig senare på det man tycker är intressant eller det man är passionerad över. Och som ung i byggbranschen så tycker jag det är en fördel att vi växte upp med digitala redskap för att man använder dem för att underlätta sitt arbete. Allt från att kolla ritningar eller göra kvalitetsarbete, tänka på arbetsmiljön, på säkerheten. Eller ringa ifall man behöver någonting, kontakta olika personer. Det bästa med mitt jobb är att jag kan vara ute i fält och sen är jag inne på kontoret också och jobbar. Och samtidigt det här med digitala redskap, att man använder det i så stor utsträckning och underlättar arbetet väldigt mycket. Det ger möjlighet till att utvecklas och vara kreativ och lösa olika utmaningar i sin vardag. Och jag tycker att ni får hänga med under kommande månader så kan jag visa runt lite vad jag gör, hur vi jobbar och hur det ser ut där ute.